God eftermiddag. Då är det fredag då. Och klockan är 12.42. Sitter jag i Maddes båt, eller Madde och Peters båt då. Och de håller på att tanka båten just nu innan vi far ut mot Stora Vänern. Vi ska mot något ställe som kallas Rövhöla. Väldigt roligt namn. Eller Rava. Nej, inte Rava, vad säger jag? ja, jag vet inte. Men det kallas Rövhöla. Det är många som säger i alla fall. Ja, jag kommer nog tala om senare sen när vi har hamnat där. Vad det heter. För nu har jag fått helt hjärnsläpp. Men ja, under den här stunden så händer det väl inte så jättemycket. Så jag kommer nog filma lite mer i alla fall. När vi är på väg ut. Så ses senare när vi åker ut. Och fram till Åsunda ön då. Jag var i land och kika lite, så blir vi kanske att ta med er på en tur i land sen också. Så jag ska först sitta och chilla en sväng i båten, så mycket mer händer än just nu på den här stunden i alla fall. Men sen kanske jag tar med er på en liten tur ute i land. Och by the way, ni som var nyfikna på hur min bikini såg ut, så är det här blommiga, den som jag köpte. Här finns det en bastu också. Ifall man vill basta på kvällen eller whatever. Det är mysigt att ha en bastu på den här ön. Ravön. Eller Rava som man säger. Eller något sånt. Synd bara att det blir lite mulet just nu. Och Madde berättade att här någonstans kunde man gå i land i en skogsstig i land sen typ när man går i land, ja, men här bort över, så kunde man ta sig till andra sidan, som jag sa, typ här omkring någonstans. Så vi får se om jag tar mig på en sån tur när Madde är tillbaka, och om det nu blir och när det blir vi tar den turen. Då har man tagit med sig jordgubbsvinet här då, som det ska öppnas och ploppas kork. Som jag ska bjuda Madde och Peter på. Jag siktar däråt. Madde får nöjet att öppna flaskan. Jag tror vi siktar åt det andra hållet. Annika! Men det är ingen sån. Nej, vänta. Nej. Nej, vilken besvikelse. Det hela mes folk. Det luktar verkligen jordgubbs. Ja, det var ju synd att det var en fake. Jag trodde det skulle ploppa så här, men ja. Men det är nog gott att dricka också. Det var väldigt sött det här vinet. Smakar mer jordgubbsylt. Ja, jordgubbsylt, lite så. Eller skit. Det var sötare än vad jag trodde att det skulle vara. Men det var gott. Ja, här har vi själva klubbhuset på den här ön. En liten round tour. Hockeyspel hade de här också, och sån här roligt fotbollsspel. Åh, det är så roligt.
Sån var inte igår med att spela. Och här har de en roddbåt som man kan låna om man är sugen på att ro ut lite någonstans på utöver här eller så. Det är ganska smidigt. Åh, jag måste bara berätta en rolig sak för er alltså. Nu har jag gjort en riktigt rolig grej som jag trodde aldrig att jag skulle få uppleva. På riktigt, jag har åkt vattenskoter och det har alltid varit min största dröm. Och ifall ni sitter och undrar varför jag borstar håret är för att när man åker vattenskoter så blåser det extremt. Och den farten jag körde i, det var med en som Madde kände. Jag kommer inte riktigt ihåg namnet på honom nu, men jag kan säkert skriva en liten text under här i videon vad han hette. Som Madde känner, som jag åkte vattenskoter med. Och jag tror det är så komiskt för att jag har alltid drömt om att få åka vattenskoter. Och jag kände liksom så här, för det gången man har tänkt när man varit utomlands med bästa kompisen Elin att det som åkte vattenskoter, man skulle vilja testa att åka med, men då har det aldrig blivit av. Men den här fredagskvällen, seriöst, det hände verkligen. Och jag fick absolut uppleva det, det är helt otroligt. Så jag bad ju kusin Madde filma det, så jag kommer vid sidan av här någonstans. Så kommer jag klippa in det som från Madde skickade, Madde filmade mig när jag åkte vattenskoter med den här killen. Killen, mannen, whatever i alla fall. Ja, och hon kommer i alla fall skicka liten videosnutt till mig som jag kommer såklart klippa in. Från när jag åkte med på den här vattenskoter, så ni får se när jag verkligen åkte vattenskoter. Och det var så jävla roligt. Herregud vad fort. Och han sa det när vi började åka, bara ska jag gasa lite till. Bara ja, gasa, sa jag. Och så åkte en bit till och bara ska jag gasa, sa han. Ja, så jag gasar på för fan, sa jag. Och jag bara satte helt in. Och det gick alltså inte att titta, så då slutade jag med att jag fick låna hans solbriller. För jag fick sitta och kisa så här hela tiden. Det var ju svårt, för så mycket sån här blåste hela tiden. Så eller inte flimrade, men vad heter det, ögonfransarna liksom blåste så här på mig ett antal gånger. Så då var det bättre att jag lånade hans solbriller så jag kunde se när jag åkte vattenskoter. För att, men i alla fall, det var skitroligt. Alltså gud, det var den bästa upplevelsen i hela mitt liv. Jag fattar inte att jag har upplevt och fått åkt vattenskoter, som är min absolut största dröm, som nummer ett på den listan. Så det är till att bocka i den listan nu. Så nästa gång får vi se vad det är för något annat som jag vill uppleva, min andra största dröm som jag hoppas uppleva för mig. För det finns många drömmar som jag jättegärna vill uppleva, fast jag vet inte vad det kommer bli. Men ja, det får man se då. Den dagen jag upplever min absolut andra största dröm. Vad det blir, det kommer jag absolut filma den dagen det väl sker. Men just nu, vattenskoter, det ligger högt upp på min önskelista som jag äntligen fick göra nu. Jag är så jävla stolt, så det här kommer jag skryta om deluxe, kan jag bara säga för de som inte fått veta det. Oh, jag med igen, fy fan alltså. Det är inte klokt. Och mitt hår, det blev så rist efter när jag höll på att kamma mitt hår här, eller borsta. Jag tror att halva mitt hår har gått sönder här, alltså seriöst, kolla här liksom. Allt det här håret, jag tror att jag kammar sönder mitt hår på grund av när det blåser så mycket. Så man åker i 120 km/h med vattenskoter, då får man ju räkna med att man får ett trassligt hår deluxe alltså. Alltså jag är så jävla stolt, så det är inte klokt, ni fattar inte. Alltså, åh, den känslan, alltså, åh, det var skitkul helt enkelt. Men jag vet att jag skulle ha filmat en tidigare promenad som jag och Madde skulle ha gjort i skogen, men jag tror inte att det kommer bli det den här fredag överhuvudtaget. Men det kanske blir en gång i lördag, imorgon lördag.
Så om det blir det så får ni ingen med på lördagsturen. Jag tar en promenad imorgon istället. Jag tror inte jag kommer filma så mycket mer ikväll. Eftersom vi tar lite gött och dricka och sådär den här fredagskvällen och sådär. Och jag vill vara lite social mot folket helt enkelt som är här. Det är nästan en tredjedel av Skogal. Men man skulle kunna säga att halva Skogal och lite mer av en del andra släkter här. Ja, men vi ses imorgon lördag helt enkelt. Så jag avslutar här. Jag tänkte säga så ciao, men jag avslutar här för den här fredagskvällen. Så ses vi imorgon lördag igen. Så god kväll och god natt för er. Så, eller ska man säga som The Bentish Bente. Vi ses, adjö, farväl, god natt. On me, I don't know what I'm doing. Hope I will be just fine if I let my feelings out. For real, I had a good time, just had enough of your mind. Can I really let you go? God eftermiddag då, och klockan är 13.41. Jag vaknade väl idag strax runt efter 10:30 någonstans tror jag. Trött som en gris och lite ont i huvudet från igår, men det tar man väl förtjänt av såklart. Men kul hade jag igår. Det var, jag tog ju inte med för att filma det som vi gjorde igår, för vi satt och hade roligt och pratade och drack massa gött med massa annat båtfolk här som halva Skogar var här, man säger så. Och sen, när jag gick och la mig, herregud, klockan var typ möran mellan 4:30-5:30 någonstans. Hade det börjat blivit ljus och detta, så att, men idag är det lördag i alla fall. Och jag ska strax gå ut och sola. Och sen blir jag väl att doppa mig en sväng, så, och sen blir jag väl att flytta lite på, ska inviga min nya, min den här flytgrejen som ni fick se, som jag visade då när jag gjorde den här Ullaridshålen, som ser ut som en amerikansk flagga. Den ska jag flytta på sen då, så blir jag att jag filmar när jag flyttar runt på den, så kan ni hänga med på den där flyttstunden då, vid den stunden. Men just nu så ska jag gå ut och sola, för det är så jävla bra väder ute. Lägg det på magen. Ja, jag försöker. Jag ska inte. Jag vet inte vart jag ska. Seriöst. Jag vet inte om du brukar.
Lyckman och inviger den här luftmadrassen och åker iväg på bryggan! Jaha! Nu inviger jag i alla fall den här stora luftmadrassen. Bredare än vad jag trodde att den skulle vara. Nej! Jag fick inte grepp på och ö! Ja, det är lugnt, det fångar dig. Jaha, här sitter jag i Luva då och klockan är som liksom 00:09 på den sena natten. Ja, något sånt. Vi har tagit oss lite gött att dricka ikväll, så vänta lite. Så där, då var man tillbaka igen. Peter skulle ha något kapellgejs eller vad det var. Jo, men som jag sa, vi har tagit lite gött att dricka ikväll och klockan är strax efter 12. Och anledningen till att jag har luva över huvudet är för att där jag sitter med Madde, min kusin Madde och hennes kille Peter och övrigt trevligt folk. Det är massa mygg överallt helt enkelt, så jag får sitta med en flugsmäll och vifta mygg överallt. Det är så när man är ute på sjön, det är livet. Jag har inte varit ute på sjön så jätteofta, så att då får man sitta och vifta med en flugsmälla efter mygg så man inte blir myggbiten. Tidigare idag så har jag blivit lite biten, jag vet inte om jag kan visa det, men nej, det går inte att visa, för jag har fått ett litet rött bett efter någon flug eller någon broms på foten. Jag kom på, jag såg den i morse, men i alla fall, jag gör så här. Nu sitter jag liksom nere i ruffen. Vi skulle ha grillat idag. Hade vi tänkt. Men det blev inte så mycket med det, för ingen av oss kände oss så här hungriga, så att är man lite hungrig så får man ta en enkel macka liksom. Men den lördag natt nu, och man har ju blivit lite god i huvudet nu när man har tagit lite vuxendricka. Ja, ni förstår, ni vuxna som ser det här i alla fall. Så jag, vi får se om jag filmar lite imorgon söndag också. Det märks. Men som sagt, nu ska jag fortsätta att vara lite social med min kusin Madde och så övrigt folk. Så ses vi imorgon helt enkelt. Så hej så länge. Ja, då är det söndag idag då. Ska man väl hem senare idag någon gång. Men först så ska jag med Madde på en promenad till ett ställe som... eller någon minestrand eller vad var det? Lite sandstrand, men lite berg och sådär. Och vädret idag har ju varit lite mulet, och det har varit lite regn till och från. Och jag sov rekordlänge och jag sov till klockan 1 någonting. Så nu får ni bli med på promenaden. Här har ett jävla långt rep som någon har satt fast så man kan hålla sig när man ska gå för, med tanke på hur brant det är här. Så det är väl bara att börja hålla sig i repet. Så. Åh, hej då. Strax framme här då. Neråt antar jag här. Lite berg och lite små, liten minestrand kan man väl säga inne i bergen där. Och solen dök upp helt plötsligt. Så, då var man tillbaka ner i båten igen för en stund sedan. Solen började ju komma fram, så då var det bra att ha så blir det. Det blev lite lustigt att jag inte filmade på tillbaka vägen, men jag tänkte att det hade inte jag behövt, eftersom ni fick ju se när jag var på väg till den där trevla platsen som vi var till. Så nu är vi, håller de på att böka med båten, och vi har åkt ut från bryggan och det här. Så nu ska vi åka hemåt i stort sett, och det blåser en aning ute, så det kan ju bli lite vågigt på sjön då när det börjar blåsa. Men ja, så vet inte så mycket mer kanske inte händer, men jag kanske filmar lite på vägen hemåt. Ja.
Det blir ju lite lustigt det här, jag skulle ha filmat när du var tillbaka till Madde, men nu gjorde jag inte det. Så jag fick med i mig lite mat där jag fall var hos Madde. Och så ja, fixa till frisyren, för den hade ju blivit så lustig under båtturen. Så nu är jag på väg och ska vänta på bussen som går 16 över. Sen är det snart 4-5 över 19. Nej, det var som en, ja men ni fattar, 5 över 7. Och man blir anfådd, man bär nästa väska tillbaka. Så jag får se när jag avslutar detta. Men ja, på väg hem ska jag i alla fall.